Du, älskling, vem är Sofia? Sofia vem? Sofia Svensson. Vem är det? Det är mitt ex. Och du följer henne på Instagram, är inte det lite konstigt? Ja, jag måste börja följa henne när vi var tillsammans. Då kan du unfollowa henne då, eftersom att du vill inte fortfarande kär i henne. Nej, jag är ju tillsammans med dig, så varför skulle... Jag använder inte ens Instagram så mycket, så att jag tänkte att det... Yes. Sådär. Nu följer jag inte henne längre. Skönt. Fast när vi är inne på det här spåret så ser jag att du följer Martin. Martin... Ja, Martin, ditt ex Martin som du var tillsammans med. Martin som var tillsammans med i femman? Ja. Det är klart jag har följt Martin. Du följer ju Ariana Grande. Ja, men jag har ju inte varit tillsammans med Ariana Grande. Alltså, du tycker inte ens om hennes musik, du tycker ju enbart att hon är snygg. Så du säger att jag inte får följa någon som är snygg på Instagram? Nej, jag tycker inte att du ska följa några snygga tjejer. Då tycker jag att du ska anfollow alla biffiga killar liksom. Alla som är biffiga än dig, men det är ju för fan allihopa, Victor. Followa alla killar i så fall, va? Ifall jag är så jävla spinkig! Ta bort hela appen istället, jag pratar inte bära här. Alltså, jag inte precis säga samma sak! Jag tar bort min Instagram-app här, sådär. Och! Då tycker jag att du kan ta bort din Facebook-app också. Så. Du kan ju prata med vem som helst. Ja, men det kan ju du också! Ja, men då tar jag också bort den då! Exakt, då tar jag också bort den, fine! Ja! Så, men jag ser att du får ta din mobil där liksom. Du kan få sms på den telefonen. Vem behöver sin telefon? Eller hur? När man har en så fantastisk kille som dig! Ja, jag tycker, förstör telefonen! Vem behöver telefonen? Åh, gud vad jag kan ta bort den! Åh, ja! Ja! Förstör telefonen! Jag kan bara prata med dig från den, men nu, gud vad skönt! Dator! Sant det här, jag kan ju mejla så på det här. Exakt, det går ju inte för sig! Det går ju... Fast, hur ska vi göra nu när vi ska prata med varandra utanför, alltså när vi inte är i samma rum? Vi... Fan. Yes, här har jag köpt ett par walkie-talkies. Sådär, du tar den, så tar jag den här. Så ställer vi in samma frekvens på de här två, så kan vi prata med varandra. Fast du kan ju ställa in vilken jävla frekvens som helst på den här. Du kan prata med vem som helst, du kan prata med poliser, du kan prata med radiopratare, de är skitsnygga. Yes, här har jag två stycken metallburkar med ett snöre emellan. Så ifall vi spänner snöret så här så kan vi prata mellan dem liksom. Så då kan jag säga saker som jag vill säga till dig i de här? Exakt, det ska funka i alla fall. Okej, men lyssna då. Du vill göra slut. Ta de här burkarna nu. Eller, du behöver inte gå. Du glömde skärmen! Du glömde skärmen. Hallå. Älskling, jag är hemma.